Hejsan! Och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har somnat så. En YouTube-show för dig att ha när barnen har somnat och du känner att hjärnan behöver stängas av. Du har liksom dragit på dig mjukisbyxor. Jag har en mjukisbyxa på mig på kontoret idag. Så är det, man behöver inte träffa folk under pandemin och då kan man klä sig hur man vill också. Hej, Christian Hedlund heter jag. Det här är min fortsatta genomspelning av Portal 2. Och har du inte sett de tidigare avsnitten? Kika på dem först. Jag ska försöka underhålla dig nu. Det är ju målet med den här kanalen, att försöka ge dig underhållning. Så är du prenumerant och hjälper mig slåss mot algoritmen, tack så mycket. Är du medlem och har betalat för det här drabblet, höll jag på att säga, men i alla fall stöttat det. Jättetack, det är helt sjukt att det funkar och att du vill det. Du, ska vi fortsätta? Jag har insett att jag ska... Tack också för tålamodet när det kommer till det förra avsnittet, för det var inte rimligt någonstans, alltså att det blev så. Men vänta, vad kan jag skjuta här? Jag ska ju ner här, det förstår jag ju. Där kan jag inte, men jo, där kan jag ju. Oj, jag kan ju spraya hela det här rummet nu. Sprayet. Då bara frågan var. Oj. Och jag ska dit upp. Wow! Så. Vad tar det vägen om jag gör sådär? Okej. Det här är bra. Nu. Let's spray it. Så. Då ska vi se. Vi ska dit upp. Exit. Jag kom därifrån. Känns ju som att jag ska... Hoppa ner, förstår du? Hoppa ner där uppifrån. Finns det någonting att skjuta på där uppe? Nej. Men där, nu kan jag komma ut dit i alla fall. Så kan vi gå och kolla. Kan jag sprutsa upp så jag kommer dit upp? Nu är jag på utsidan i alla fall. Så, kanske? Nej, här uppe i alla fall, det här hjälper ju. Kanske man gör. Men titta, här har vi någonting. Här har vi någonting, min vän. Nu är det. Det här är lovande. Det här är extremt lovande. Om vi då sätter den där, kan vi skicka iväg. Hur långt kommer det då? Vi kommer inte dit upp, men vi kan i alla fall skicka ut oss själva där igenom. Det är positivt, men det är långt dit upp. Jag behöver, kan jag komma upp någonstans och hoppa lite högre? Ja, okej, det räcker dit upp. Aha. Och hur högt? Och den där skjuter så, då skjuter den framåt, ja. Jag tänkte att jag skulle skjuta, täcka det här golvet. Sen nu är det mina små grå. De som finns kvar. Oj. Nu ser jag. Oh! Skridskokänsla. La da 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 dan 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 da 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 da. Jag undrar spontant vad det är jag missar just nu. För att jag förstår ju att jag ska dit upp, men inget utav de här hoppen. Eller vänta! Om vi avbryter det här gurglandet. Så teoretiskt sett. Så skulle jag ju kunna... Nej, vänta. Jag behöver ju komma högre upp för att få ett litet... För att få någon form av avstamp, liksom. Oj, hej. För att kunna liksom flyga ifrån den här. Är du med? Och det här är inte tillräckligt högt. Eller? Det känns som att jag måste sprutsa den här gelén någonstans. Typ. Den där funkar bra. Men typ så att jag kommer upp dit. Finns det någon annanstans som skjuter det här? Nej. Nu testar jag allt här. Det här... Där uppe går det inte heller, eller hur? Nej, ingenting här uppe. Ingenting där. Och ingenting i taket.
Där uppe är det kört, eller hur? Och ingenting att hoppa på de här. Jag skulle ju behöva liksom typ komma dit upp och hoppa rakt ner. Men hur gör jag det? Om det ens går. För ser du, det är en plattform. Ser du, det är en plattform där uppe. Va? Jag ska ju dit på något sätt. Oh, eller? Jag bara täcker allting. Tänk man kunde... Ja, precis. Nej. Jo, men vänta. Kan jag på något sätt täcka de här, ja? Och klättra mig upp den vägen. Då ska vi se om det här ens funkar. Så nu har vi slime hela vägen dit och jag måste se bättre. Nu har vi slime hela vägen dit upp. Och då kommer jag upp dit. Ja, det här borde ju duga. Det här borde duga. Vi testar. Åh, jävlar, fel. Så. Och då borde det inte vara svårare än... Ut där. Okej, men vi gör så här. When life gives you lemons, don't make lemonade. Make life take the lemons back. Get mad! I don't want your damn lemons. What am I supposed to do with these? Demand to see life's manager. Make life rule the day and thought it could give Cave Johnson lemons. Do you know who I am? I'm the man who's gonna burn your house down. With the lemon, I'm gonna get my engineers to invent a combustible lemon that burns your house down. Burning people, he says what we're all thinking. The point is, if we can store music on a compact disc, why can't we store a man's intelligence and personality on one? So I have the engineers figuring that out now. Brain mapping, artificial intelligence. We should have been working on it 30 years ago. I will say this. And I'm gonna say it on tape so everybody hears it 100 times a day. If I die before you people can pour me into a computer, I want Carolyn to run this place. Now she'll argue. She'll say she can't. She's modest like that, but you make her. Hell, put her in my computer. I don't care. All right, test's over. You can head on back to your desk. Goodbye, sir. Jag tänker inte spoila något. Jävla Petter, det är stort här alltså. Thank you for volunteering. Det var inte direkt som att någon folk hade något val alla gånger. Elevator to surface, det tror jag så mycket jag vill på. Där fanns en platta i alla fall. Där var ett hål. Var kommer man ut här? Så. Finns det här inne? Åh, en telefon. Jag såg ju för inte så... Alltså det är ett par år sedan nu. Men det är fortfarande inte så länge sedan. Det är säkert 7 år sedan. Så det är ju liksom inte... Så såg jag att min första hemtelefon som jag hade på mitt rum, alltså som jag, min första telefon, så här, det här är min telefon på mitt rum, en Telia lur vit med knappar. Jag hade ju använt sån här snurr telefon innan hos mor och morfar bland annat. Jag tror att vi hade en hemma också och lekte med, men sen så då min första knapptelefon hemma på rummet var på Tekniska museet. Det tyckte jag var intressant. När saker du har haft i din barndom är på museum. It's a sign. Okej, ännu högre upp då. Finns det någon plattform att stå på? Där finns det. Jag
vi så. Nej, där var vi. Ännu högre upp. Där. Oj, det här såg inte ut som en säker hiss alla gånger, va? Jaha, okej. Okay. Där ser jag någonting. Åh, oh, jävlar. Okej, okay, jag bara, va? Ja. Okej, okay, jag förstår. Åh, oh, nej. Och nu ska vi skjuta rätt portal så jag kommer tillbaka. What the hell? Så. Den blåa, den orangea får vara här istället. Nej, så vill den inte. Då ska vi se. Där får vara orange. Nu ska vi göra det här rätt. Blå där. Kan man göra något sånt här då? Jag försöker se om det finns någonstans att skjuta. Jag behöver momentum för att flyga. Men det finns ingen... Åh! Skit. Orange kommer jag få bäst. Så jag behöver momentum för att flyga. Kan jag hoppa ner någonstans kanske? Ja! Det kan jag ju. Såklart. Kan jag hoppa ner rakt där? Och vilket håll vill jag vara åt? Jag vill vara åt det hållet. Så ut den vägen. Och så hopp ner här. Ja. Så. Här har vi en till sån. Ingenting. Oj. Ja. Okej. Okay. Så att. Där. Och ut genom den. Och in genom den här då. Oj. Okej. Och så ska vi. Ja. Och så blå. Jag hade behövt mer momentum, eller hur? Ska jag dit upp? Jag ska. Det enda sättet, eller hur? Så. Vi tar orange ut. Orange ut så. Vi tar den så högt upp som möjligt. Nej, vi tar den nära. Så. Och så hoppar ner i hissen blå. Ja. Åh. Nej. Skit. Wow. Jag kommer att behöva byta, eller hur? För att få momentum dit upp. Så ut genom orange. Och sen behöver jag skjuta blå här när jag flyger upp. Yes. Åh, det är så nära. Aj. Röv. Finns det någon annan? Nej, det är enda vägen, eller hur? Nja. Jag hatar när den hamnar så där på snedon. Det hjälper mig inte. Det är den blåa jag får flytta på. Det är högra triggern. Det blir bäst så. Åh, det är så nära. Ah, vad är det jag saknar? Mer momentum saknar jag. Nej, fel. Så. Vad är den där? Hjälper det här då? Åh, det är ju... Jag måste ner i den... Jag måste flyga ner i hissen igen, eller hur? Ja, det måste jag. Vad är hissen? Jaha, ja. Högt blev det. Jag kommer inte missa... Åh, skit! Okej, jag vet i alla fall vad jag ska göra nu. Så. Så den här behöver bara vara så. Så jag liksom hamnar rätt varje gång. Ja. Den där är svår att få rätt alltså. Så kan vi göra. Då blir det rätt. Och där behöver jag flyga ur. Just det. Nej! Ja, det är så svårt att få. Jag måste få den där lilla sista alltså. Ja. Let's do it.
Åh nej, fel håll. Jo, nej. Ah, skit. Min hjärna bara... Håller du reda på fler saker än att fråga din dotter om hon behöver gå på toa så hon lär sig att hon inte ska blöja? Vad gör du? Ohoho. Alltså den måste ju vara närmare. Det är tydligt att den måste vara närmare än sådär. Så. Var det skönt för dig också? Den orangea får det bli, eller den blåa är den jag vill ha, som sagt, på reaktionstrigger för att jag är högerhänt. Åh jävlar, ska jag komma dit? Och där är ett hål, det är dit jag ska upp alltså. Men vad fasen, jag behöver, ja, det stod ju hjälp pump, men frågan är då, nej den är där uppe. Det här blir märkligt. Ja men vänta, kan man gå på de här? Aj. Okej, jag tror att man kan det, men kanske måste vara lite försiktig. Garre. Eller är det så att man kan gå på de där? Va? Trevligt. Så, och så orange där uppe. Au. Okej, nu behöver jag kladd i alla fall, eller hur? Det här är studs. Kladd. Nu är jag uppe i det hålet. Nej, här är ett till hål. Jag behöver studskladd här. Men för att kunna få dit studskladd. Okej. Zun, zun. Som en modern version av de här gamla pendlarsakerna, du vet, med dankarna som... Fast det är liksom en... De bara, nej men vi har tröttnat på gravitation. Det är next gen det här. Vadå, man ska synka med kameran, hur blir det? Det blir... Nej. Så. Men var fan studsar jag då? Då studsar jag ju bara... Studsar jag upp där? Det kanske jag gör, ja. Okej. Okay. Ja, vi testar. Hej, hej. Wow. Okej. Okay. Och nästa steg i den här processen är caution. Jo, tack. Här har vi då ett hål som tar oss, I don't know. Där uppe, det är dit vi ska. Där har vi någonting, ja. Det där vill vi ha. Men, eller dit vill vi rättare sagt. Finns det någonting här ute? Där ser jag något. Nej. Och inte på stolparna såklart. Inte på glaset där. Okej, okay, och det är på insidan av rummet. Så då ska jag bara igenom det här rummet. Ja. Men jag flög, jag studsade upp. Är det någonting här ute? Oj, just det. Då har vi den där. Då är frågan om... Jag bara kan gå tillbaka och hoppa ner. Förstår du vad jag menar? Vi testar. Någonting i den här stilen. Oh, där var ju ett... Det där var ju trevligt. Där inne gick du att skjuta ut med. Så att då behöver jag den blåa igen bara. Det var inga problem. Det löser vi. Ah.
Nu har vi grejer att leka med. Och var är utgången? Det är ganska tydligt att vi ska flyga där, eller hur? Så för att få upp vit gegga så måste det vara och där. Nej, då går den bara rakt upp, okej? Okay? Får använda det vi har. Aha, där får vi upp i taket i alla fall. Sen vad det hjälper någon, det vet gudarna. Vi behöver stänka sånt här överallt i princip. Där det går. Inga andra ytor. Där ser jag en yta, eller? Titta! Perfekt. Det var precis det jag var ute efter. Då kan vi bygga den där. Och då studsar vi upp dit. Så vi börjar med det då. Vi kan börja så där också. Så vi får ännu mer. Jag gissar att vi ska skjuta upp någonting annat där. Men då är frågan. Hur kommer vi... Och jag skulle behöva liksom så att jag kan teleportera mig dit upp på något sätt. Men jag ser ju ingenting just nu. Så man kan förlänga den här. Jag tänkte att jag kunde förlänga hela... Sprida ut den här vita geggan överallt så att jag kunde använda mig utav den. Men nej, den kommer gick inte. Om jag sätter en orange där. Det är bara ett galler där, eller? Ja, så där kommer jag inte igenom. Nu kan jag inte skjuta. Okej, okay, den måste vara vit med andra ord. Då gör vi det. Ser vi till att den blir vit. Så. Och sen tar vi bort den därifrån. Frågan är dock, kan vi göra något sånt här? Få lite momentum. Det här är ju inte illamående. Nej, let's never do that again. Var den blå nu då? De får inte in någonting i sig. Nej. Frågan är, jag måste ju ut genom den där. Jag kanske måste spida här, tänker jag. Vad tror du? Spida rakt in där och sen ut genom den. Oh, okej, okay, aj. Okej. Okay. Jag är något på spåren i alla fall. Vad är? Okej! Åh jävlar! Och där ska vi ha blått, ja. Där ska vi ha... Blött. Vad är den blåa nu? Det droppar härifrån. Och det droppar där. Så. Vänta nu, den går ut genom orange. Om vi tar då blå här då. Nej, då blir det rakt upp i taket. Det var inte meningen. Då måste vi ha vit där. Så att jag kan få ner blå dit. Eller hur? Och har vi den vita någonstans då? Den är där. Bra. Då kan vi fästa en blå. Där. Och då kan vi fästa... Nu ska vi se. Blått. Och då behöver jag ändra en orange här under. Så. Är det här tillräckligt med kedjereaktion? Det måste det väl vara. Nu du. Håll i det. Ja. Och här var det mer såna här. Titta. Kan man komma upp där? Det kunde man. Jag tror att till och med hit vi skulle.
Kanske. Kan man gå in där? Ja, fast det var inte mycket att göra. Okej, vi ska ha mer geggamoja. Vi måste nog ha vit, va? Det är vitt vi ska ha. Det är vitt, det är vitt, det är vitt. Det är vitt, det är den här. Vad händer nu då? Oj, jävlar! Sprids det på väggarna! Trevligt! Vad händer där uppe då? Jag tror det här ser positivt ut. Eller? Är det uppåt eller... Ah. Nej, det där var... Okej, vi kollar en gång till. Vad fan går vi in i för någonting? Okej, vi ska ännu högre upp. Dit upp. Wow, hjälp, vad hamnar jag på? This way up, jo men det vet jag. Jag kan använda mig utav den blån. Vad fan står jag på? Vad är upp och vad är ner? Är det här upp? Wow! Nu är jag jätte... förvirrad måste jag säga. Det är därför de står flow. This way up. Men jag, står jag på mark? Ingen aning. Okej, lös problemet Hedlund. Det är mer åt det hållet, va? Vad händer om jag hoppar här då? Ramlar jag ner då? Är det här neråt? Okej, den är på sneddon. Nu är jag med. Då är jag med. Då är jag med. Då är jag med. Då är jag med. Är jag med. Och där kan jag inte. Den här har vi den blåa. Aj, aj. Jag måste... Jag vill hoppa ner här igen så jag kan... Så, vi måste nästan speeda ut mer sånt här, eller hur? Nej, där. Ska vi se, den orange är där uppe. Bra! Andra sidan då? Det är verkligen så här, ditåt ser jag att det blåser här inne också på något sätt. Alltså det jag behöver göra är ju att få kladd på den där väggen. Men det är ju väldigt... Vänta, blåser den dit? Ja, titta. Det gör den ju inte. Oj, hjälp! Räcker det där? Så sjukt svårt att se. Då tittar vi. Och vart ska jag då? This way up. Då måste jag ju dit upp. Och dit kom... Där har vi något. Åh jävlar! Mindre bra! Den orange är där uppe. Ska jag använda mig av den? Kanske? Ta rätt nu. Nej, den sitter fel! Fast jag kan sätta den där. Tror jag. Kanske. Jo då. Åh, där var den. Jag ska... Är det där plattformen jag ska till? Ja, men då kanske vi kan... Kanske. Vad är det där då? Nej men vänta, där är ju taket. Det där gör vi istället. Jag tror det i alla fall. Okej, okay, det var det. Hej, hej. Där har vi varit förr. Det var inte taket. Fan. Där då. Jag vill ju på den sidan. Där. Det är på den sidan jag vill vara, eller hur? Aj. Aj. Nu kollar vi igen. Aj. Obehagligt att hoppa sådär. This way up. Fan, se.
Är det hit jag ska? Gelfla. Det finns liksom ingenting här, så att jag måste, det måste vara en annan väg. Och sen att jag kan gå här är väldigt märkligt. Jag blir så förvirrad av den här böjen. Och så räcket dit och neråt. Det kanske inte är svårare än att... Det kanske... Ja, om det går att gå upp. Att det finns någonting jag missar här uppe. Jag har varit hela vägen upp. Okej. Okay. Vad tyst det blev. Jaha, så enkelt var det. Gelflow. En dörr. Och var kan vi komma? Där uppe har vi en plattform. Där uppe har vi någonting. Går det att fästa en portal där? Nej. Går det... Är det där? Nej, det där var någonting annat. Åh, jag fastnade i räcket här. Nu ska vi se. Där har vi en ställning att gå på. Där har vi någonting att fästa på. Se om vi kan... Gel pump station. Dit ska vi ju definitivt. Men vi måste ju hoppa dit. För det finns ingen... Aha! Titta! Kanske att vi kan göra någonting via den där då. Nej. Okej. Panikskjuta. Här ja. Då ska vi se, dit ska vi, för här leder ingenstans, nej, dit ska vi, och då behöver vi nästan, och det går inte att skjuta på golvet, då är det ju, måste ju vara den där, eller hur? Den går väl rakt in i byggnaden där, vi testar. Oh, fuck me. Okej, det var inte ens närheten, men aj! Vi provar igen. Dit upp ska vi. Aj. Den ovanför dörren. Så. Och sen där som jag tror blir rätt. Ska vi se om jag kan kika in genom dörren och se om det blir rätt. Kan vi kika in? Träffar vi rätt? Åh, så går det inte att se. Fan. Ah, ja. Jag tror att det är rätt. Om jag bara träffar det här så blir det bra. Ja då. Know your paradoxes. In the event of rogue AI, stand still, remain calm, scream. This statement is false. New mission, refuse this mission. Does a set of all sets contain itself? Look at that! Grejer. Kan vi komma dit bort på ett smidigt sätt? Eller dit? Vad ska den? Ska den dit? Vad ska den ner? Ska vi ner? Jag kommer inte ner här. Hoppa ut här då. As you do. Alltså jag undrar, jag har ställt frågan förut, men jag undrar hur lång tid det tar. Om man skulle ha såna här ben. Som gör att du står emot fallskada. Hur lång tid tar det? Hur snabbt går det att du vänjer dig mot att du i princip odödlig för fall? Spännande. Spännande tanke.
the underbelly of the facility. Allting står på stötdämpare. De klarar en jordbävning, förmodligen. Kanske. Skulle kanske ha rullat lite grann sådär, men kanske. Eller så blir det en jävla åktur om det blir en, om det blir en jordbävning. With legs. It's literally your only purpose. Walking onto buttons. How can you not do the one thing you're designed for? Try to get us down there. I'll hit him with a paradox. Warmer. Warmer. Boiling hot. Okay, colder. Colder. Ice cold. You're Arctic now. You're very cold. Very, very, very cold. Look, just get on the button. Oh, that's funny, is it? Oh, it's funny because we've been at this for 12 hours and you haven't solved it either. So I don't know why you're laughing. You've got 1 hour! Solve it! Jag ska vara helt ärlig. Det har gått så lång tid sedan jag klarade Portal 2 första gången så att jag minns ingenting av det här. Det ska bli väldigt spännande. Alltså jag minns sporadiska delar av det absoluta slutet av spelet, men jag minns Nolan North. That's about it. Sort of cheating. It's a paradox. There is no answer. Look, this place is going to blow up if I don't get back in my body. False. I'll go false. Explosion imminent. Evacuate Hold the facility on. Immediately. I thought I'd fix that. Warning. Reactor core is at critical. There. Fixed. Hey, it is great seeing you guys again. Seriously, it turns out I'm a little bit short on test subjects right now, so this works out perfect. And off we go. You have no idea what it's like in this body. I have to test all the time, or I get this itch, you know? It must be hardwired into the system or something. Oh, but I tell you, when I do test, oh, man alive, nothing feels better. It's just, I've got to test. So you're going to test, and I'm going to watch, and everything is going to be just fine. Warning, core overheating, nuclear meltdown imminent. Men gör något då. Gladys potatis. Ja. Designed this test myself. It's a little bit difficult. You'll notice the moat area there. Very deadly. Extremely dangerous. Eventually. It's not at the moment. But I'm working on it. Still working on it. Oh, yes. Oh, well done. Oh, that's tremendous. What, that's... Han flippar. Om det där var testet. Oh, that felt really good. Oh, here's an idea. Since making tests is so difficult, why don't you just keep solving this test? Same one. And I can just, like, watch you solve it. Yeah, but that sounds much easier. And nothing. All right, can't blame you for trying. Okay, new tests. Got to be some tests around here somewhere. Oh, here we go. The hat here. Shouldn't be. It's all right.
Everything's good. I just invented some more tests. This is one of my tests. Not entirely. Not entirely. Look at the word test there on the wall. That's brand new. Det här minns jag. Minns jag väl. Då behöver vi bara en låda. Finns det någon här? Där uppe. Där uppe? Ja, där är inte en... Ja, det är en låda-ish. Nej, men oj. Nej, men nej. Jag vill inte komma hit. Då ska vi se. Vänta, där är en orange jag ska flytta på. Om jag vill komma rätt. Då ska vi se. Så där. Och hej. Det här ljudet är ganska... Det är lite avslappningsövning. Blunda, ska du få se. En avslappningsövning med lite oro i bakgrunden. Blunda. Lägg dig eller sätt dig så bekvämt som möjligt. Ja, det ska kunna funka. Ja, just det. Då ska vi se. Vi måste göra typ så där. Goodbye. Så. Och sen så. Var var dörren någonstans? Var den här? Nej. Den var här va? Där. Då åker den och så till knappen. Oh, wow. Well done. Seriously, both of you. Why don't you two go on ahead, yeah? I'll catch up with you. Okay, so the bad news is the tests are my tests now. So they can kill us. The good news is, well, none so far to be honest. I'll get back to you on that. I'd love to help you solve the tests. But I can't. Sorry. You're on your own. Yeah, made this test myself. Out of smaller tests that I found lying around. Jammed them all together. Buttons, got funnels, bottomless pits are involved. It's got it all. It's got it all. Absolute dynamite. Där har vi. Okej. Vi ska dit upp till knappen. Och jag måste nog börja så där. Och sen då? Där skulle jag ha gjort det. Okej, okay, så jag ska skjuta den orangea i den jag behöver. Nej! Vänta, det är utskjutet. Det är alltså... Jo, det är den orangea jag ska skjuta. Så vänster måste jag skjuta. Så jag alltid har den där kvar. Ja. För den går in i blå. Okej. Okay. Och sen typ... Så. Eller vad? Okay, this is taking too long, okay? I'll just tell you how to solve the test, okay? See that button over there, all right? You just need... That's why I can't help you solve the tests. Never mind. Never mind, solve it yourself. Där uppe. You're on your own. Okej, okay. Okej. Okay. Och hur gör jag nu då? Jo, så här. Alltså det är en sån tillfredsställande känsla när man... Nu ska vi se, då behöver vi... När man... Åh, ja! Ta med oss den där. När man löser det, förlåt, jag bara stannar för att hjärnan tänker. Det är så sjukt... Nej, hoppa inte. Krabbliknande. Well done. I know we're in a lot of trouble and probably about to die, but that was worth it. Nej, men när det bara klickar och man såhär, så ja, det är fortfarande en sjukt tillfredsställande känsla som jag tyvärr tror inte kan liksom förmedlas så här, men eller kanske. Don't start yet.
You are not going to believe this. I found a sealed off wing. Hundreds of perfectly good test chambers just sitting there, filled with skeletons. Shook them out, good as new. Physics! And there we go. Be honest, you can't even tell, can you? Seamless. Så den blå ska jag använda. Då ska vi se, vi ska ha en låda. Och en knappen till låda. Där är knappen. Då måste vi över dit. Oj då. Okej, det där gick inte. Gör vi så och skjuter dit den sen. Ja. När vi är där. Så. Då har vi kommit så långt. Då ska vi se. Då behöver vi... Var ramlar lådan? Den ramlar där. Och då skjuter vi så. Då kommer den ramla ner. Och så får vi ta hit lådan då, eller? Oj, hjälp! Den föll alltså förbi. Vad var det som var fel? Så där kanske. Och lite närmare. Ja. Och sen får jag göra så jag får hit lådan. Och så får vi skjuta över oss. Den. Nej, men stanna. Jag testar. Vänta. Det här går inte. Okej. Okay. Utan då ska man helt enkelt skjuta. Oj, jag är med. Oj då. Så. Och sen så. Och sen får vi skjuta oss själva och göra så här. Nej, jag missade. Låda. Och där. För det finns inget annat sätt. Nej. Det måste vara nära. Det är så nära det går. Alltså. Tror jag. Ja, och så hoppar vi ner. Där. Yes! Och den ska då på... Stanna. Den. Hur fan får vi dit dig då? Vi måste upp först, eller hur? Så. Nu snackar vi. Det är lite meckande, men det är... Ah. Fuck me. Hur kommer jag dit? Jag måste ju in genom den där, ja. Jag skulle åka med lådan, såklart. Skit! Nu får jag inte med mig lådan. Jag skulle ju behövt åka med. Prutt. Ja, men titta, den kommer hit, titta. Vilken tur. Ja, nu är jag med, nu är jag med. Då gör vi. Vi lägger dit den istället. Och så åker du upp i taket. Och då gör vi så. Så får jag den i huvudet. Bra! Oh, here we go. Here it comes. Nej, men nej! För hetsi.com. Hetslund kan du kalla mig. Den är där. Nu. Oh, disappointed. Why I look for a way out. All right, so that last test was seriously disappointing. Apparently, being civil isn't motivating you, so let's try her way, all right? Fatty, adopted Fatty. Fatty, no parents. And what? What exactly is wrong with being adopted? What's wrong with being adopted? Lack of parents. For the record, you are adopted and that's terrible. And also, just work with me. No,
nothing. But some of my best friends actually are orphans. Also, but look at her, you moron. She's not fat. I am not a moron! Just do the test. Just do the test. Det är ingen film att adoptera, men jag har brist på föräldrar. Fast ändå inte. Biologiska föräldrar, that is. Men... tog jag det för personligt? Oh, hej! Oh! Ja, du fick den inte i ansiktet. Det var precis det jag hade tänkt att du skulle få. Lite mer. Hej då! Hejdå! Oh! Och då kan man tillbaka. Men om jag så fort jag gör sådär så blir jag utknuffad. Jag behöver en låda. Och där har vi en låda. Hur fan får jag dit den då? Nej. Vänta, lite längre bort. Där har vi den. Hej lådan! Eller Abomination eller vad det nu är för någonting. Ah! Stanna där! Hur fan får jag det att stanna där då? Ligg still! Men vänta. Och du vågar inte kliva av eller någonting. Fast vänta, jag ska dit upp. Det är någonting som inte stämmer. Ja, såklart. Och där borta. Nej. Hur fan ska jag komma dit? Jo, vänta. Fuck me. Okej, jag måste putta av dig. Nu när jag är på den här sidan. Så. It's not enough. If I'm such a moron, why can't you solve a simple test? I might have pushed that moron thing a little too far this time. You think? No, he's playing classical music. Oh, sorry. I hope that didn't disturb you too much then. It was the sound of books. Pages being turned. So that's just what I was doing. Just reading, books. So not a moron. Anyway, just finish the last one. Just know the hardest one. Machiavelli. Do not know what all the fuss was about. Understood it perfectly. Have you read that one? Yeah, doubt it. Well, on with the test. Wish there was more books. Well, there's not. Jag ska se där. Och sen... där uppe är en knapp, okej? Okay? Och där har vi någonting som ska kunna likna en... ett ställe där man landar. Ish. Ohoho. Ja, just det. Okej. Okay. Och vad händer uppe i taket då? Inte mycket. Ska till knappen. Då kommer det komma en låda. Nej, då öppnar vi. Jo, då öppnar vi lådan. Ah, fan. Hur fan kommer vi över nu då? Inte för gudarna heller, vilket håll jag ska åka åt. Blir det där? Så jag får lite koll på saker och ting. Så jag ska dit upp. Och jag behöver teoretiskt sett flyga dit. Men jag kan inte komma dit. Wait a second! Kan jag åka in där och flyga upp? Maybe. Nej, det var för lågt. Jag tänkte att man kunde ha flugit upp dit. Förstår du vad jag menar? Flyga in genom den och... jag kan inte göra det nu. Jag behöver komma dit upp! Det behöver jag komma... och det finns ingenting som annan plats där jag kan för att flyga uppåt. Nej. Hmm.
gå så här? Nej, jag kan inte simma åt det hållet. Okej. Okay. Och knappen kanske vänder på strål. Den där knappen tar den där. Och då, var landar lådan? Den kommer att landa rakt på. Okej. Okay. Så att, punkt ett. Det finns ingenting att skjuta på där uppe. Nej. Kanske man kan skjuta sig själv rakt igenom. Så där och få lite luft på det. Det kanske inte... Nej. Jag testar. Nej, det fick man inte. Men då går vi tillbaka till grunden. Vad är det jag behöver? Momentum. Momentum kan jag få... Okej, och den bara faller rakt ner, okej. Oh, bless your little primate brain. I'm not actually in the room with you, am I? Oh, what was that? That was nothing! That was nothing! Jag bröt honom, det var lite synd. Molten core warning, an operator error exception has occurred. Blue screen. Press any key to vent radiological emissions into atmosphere. Consult reactor core manual for instructions on proper reactor core maintenance. Press any key to continue. Don't mind me, just moving the old test chamber a little bit closer to me. Out of thought, maybe proximity to the test solving might give us stronger results. What was that? Nothing. Oh, sorry, I could have sworn you said something. He's taking us right to him. This is perfect. Oj! Okej, okay. Vad finns här uppe då? You know what? Not too many of around there. Monitors. I was actually thinking earlier today. I wish I had fewer monitors that were working. So you're just helping me really by smashing them. Men hur ska jag få den där då utan att den... Ja, just det. Så kanske? Ja! Oj! Oj! Whoops. Och där ligger knappen också. Nu är det mycket. Hur står de då? De har ingenting bakom sig. Ja, då kanske vi ska skjuta en till, försöka fånga den i luften eller något. Går det? Oh! Den gick ovanför. Lite uppåt då. Så ja. Men knappen där. Hur fan ska vi komma runt det då? Om jag hoppar ner... Jag kan inte ställa mig där. Och knappen till dörren är där. Så jag måste ju dit upp. Hur stoppar jag mig själv från att flyga? Men det här känns ju som en... Sure you're solving these correctly. I mean, yes, you solved it, but I'm wondering if maybe there's a number of ways to solve them and you're picking all the worst ways. No, that was the solution. Ah, what am I missing? Nej, de ser inte mig. Det måste ha blivit någon. Oh, de ser inte mig här nu. Bra.
Och nu är dörren öppen. Ja, det är den. Lite gult. Alltså. Jag börjar bli ruskigt här på att se slutet. Wait, I'm gonna tape you solving these and then watch 10 at once. Get a more sort of concentrated burst of science. Oh, on a related note, I am gonna need you to solve these 10 times as fast. Anyway, just give me a wave, would you, before you solve this one, alright? I don't want to spoil the ending when I watch it later. Jag behöver dit. Kan jag ju faktiskt bara göra så där. Och så den orangea. Så att jag får speed. Så jag får lådan. Först och främst. Bra. Och den ska till... För då kan jag öva av med den biten. Där har vi en laserstråle. Och var har vi laserstrålen någonstans? Den är där. Den tar vi sen. Då är frågan... Vad är knappen? Där har vi... Ja, där är ju knappen. Och där har vi den. Så, boom. Vi börjar så här. Om du ligger du still där, det gör du. Knappen, nu men knappen tar ju ner en utav de där. Ja, ja, ja. Och där har vi någonting annat. En vinklad sån. Här inne, vad är det då? Där har vi en sån. Okej, hur kommer vi dit? Genom att hoppa där. Okej. Nej, nej. Aj, aj. Oj, jag trodde jag skulle få den där i arsle. Okej, så då måste vi hoppa igenom där. Fan gör vi det då? För att få det är ju momentum också för den delen. Men jag kommer ju fastna i den här. Om jag inte kan skjuta... Det där går ju inte. Så då måste jag ha momentum igenom den där. But how? För om jag gör så här. Ja, jag kanske får svar om jag gör så här. Jag börjar med den biten. Okej, då är det den som åker ner. Och då är det laserbiten jag behöver för att stänga ner den där. Då är bara frågan, hur fasen får jag momentum? Och den här flyger jag... Hur flög jag med den här då? Hitåt. Okej, då flyger jag in där. Ja, men då kan jag ju få momentum. Då så. Du får lägga där. Stanna. Och sen så. Skit! Det gick ju inte. Hur? Hur får jag momentum därigenom? Utan att... Kan jag få igenom? Nej. Kan jag bryta laserstrålen med den här? Måste testa. Det gick. Good. Då vet jag att jag kan få... Vad var det som hände då? Jag bröt... Ja, då stängdes den av! Ja! Det såg du, jag bara... Och vad var nästa steg? Vad var nästa steg? Så. Då kan vi styra om den här laserstrålen. Och då ska vi också göra... Först så här. Nej, men den ska ju vara här nere. Nej. Jo. Det måste den. Just det. Det måste den. Du ska med. För du ska ligga här. Pussel, pussel. Där ska du ligga.
Och så ska vi se. Och du ska få då så att jag kan göra så. Oj, fel. Lämna lite utrymme på ena sidan här. Ja, just det. Nej! Wait a second. För om jag tar bort den där, då kan jag inte tända den. Så då måste jag flytta... Jag måste få in laserstrålen. Jag måste... Nej, det går inte. Jag måste få upp den där knappen först. Nu blev det mycket. Jag tyckte jag hade det, alltså. And I did not. Du får ligga där. Och för att styra... Laserstrålen stänger av den där, men tar ner hissen. Fan ska jag lyckas med det? Nu börjar med det här då. Det som... Det, oj. Ja, men snälla. Så. Det som händer när jag gör så här, det är att den här kommer ner. Eller hur? Den kommer ner. Okej, så då kan den vara sist. Då vet vi det. Då kan den ligga här nere. Oj. Vad tog du vägen nu då? Där. Aj. Jag ska landa på den här. Så den tar vi sist. Och då flyger vi upp på den där andra först. Så. Och då styr vi om den här. Nej. För det som händer är att den där åker ner, eller hur? Aj. Så nu är jag där. Ja. Och då lägger vi... Nej, den behöver ju fortfarande träffa det där. Nej, det kanske den inte behöver förresten. Kom igen. Så. Nej, men nej! Det behöver den ju. Fuck me. Då behöver jag göra så här. Jag behöver bara få bort lasern såklart. Och det är inga problem. Men jag behöver... Åh, nu då. Hur fan kunde du missa det där då? Skit. Nu står vi där. Bra. Så det jag behöver nu är att ta bort den här. Då åker jag upp. Och nu är jag uppe. Bra. Det jag behöver nu är att aktivera den där. Den ligger där. Så. Och den... Jag tror inte det heller. Wow, det där var... Min hjärna fick jobba. Was self-destructing already fixed.
programmed in one last tremor for old time's sake. One or two more tremors in there, just for fun. Warning. Core overheating. I let him keep his job. I'm not a monster. Ignore what he's saying, though. Just keep on testing. Och det är den där. Så det rör den. Och vad gör den då? Högst oklart vad den gör. Släppte den ner en låda? Nej. Gjorde den inte. Men det kan den göra. Okej. Okay. Så jag behöver komma dit. Och hur rättare sagt så här. Jag behöver flytta den där så att den står under där. För där uppe kunde jag skjuta den, eller hur? Ja. Går den fram och tillbaka? Ja. Så då skjuter vi bort den blå. När den där är där under. Så. Och då kan jag landa där uppe. Bara genom att göra så där. Jag gissar att den där strålen stänger av de röda lasarna. Att jag inte såg det nu. Åh, hjälp. Åh, jag trodde den skulle sätta igång. Och den är inte igång. Nej, det är den inte. Jag måste bara kolla då om det är så att den lasarna är det som stängs av här. Ja! Okej, okay. Så då ska vi alltså styra så att halva den här flotten där. Så kanske? Inte där? Jo. Och sen där. Tackar. Och sen ska vi över. Så. Aj. Nu måste vi ha tillbaka den. Så att den kan fånga lådan. Nej, jag glömde. Jo, jag tryckte på knappen. Åh, det var inte alls meningen. Hjälp. Hur får vi bort det här då? Den skulle ha landat mer. Okej. Den skulle ha landat mer bak. Mm. Nej, den kan ju inte röra sig. Den måste bakåt, eller hur? För att jag ska kunna hoppa ner och ta lådan. Och följa med den. Så är det, ja. Då kommer den åka så. Så när den är längst bort den där. Klarar den sig igenom? Det gjorde den. Det är bara jag som kommer att dö om jag åker igenom den där. Okej, okay, bra att veta. Då väntar vi tills den är allra längst bort. Så. Kan jag skjuta igenom den där? Det kan jag. Kan jag gå in? Nej. Då måste vi färdas. Vi ställer oss här. Där. Jag ställer dig där så att du inte åker över kanten. Och så tar vi då orange. Och last. Nej, vi skulle ha stått där uppe. Fucking hell. Hur kommer vi riktigt upp då? Jo, det gör vi så här. Driver dit den igen. För vi ska in i den laser. Ja, just det. Ja, ja, ja.
Så då måste vi göra... Jag måste ju komma dit, ja. Också. Jag måste för fan komma dit också. Nu ska vi tänka här. Jag vill inte att den här åker. Så jag måste vara på den... Får se. I bild så blir det den sidan. För att kunna ta mig över här när laserstrålen träffar rätt. Och enda sättet för en laserstråle att träffa rätt är om den kommer ut därifrån, ja. Okej. Okay. Okej, okay, så jag ska inte hoppa ner. Det är såklart. Så vi färdas lite. Vi får komma hit. Där uppe. Oj, hjälp, fel knapp. Nu är det mycket att tänka på. För nu måste jag aningen vidare, ja. Nej! Stopp! Vänd. Tackar. Men jag måste fortfarande... Precis. Och nu är dörren öppen. Så det jag behöver göra nu är... komma ut. Och var sitter den orangea porten? Den sitter där. Så då gör vi så här. All right, still nothing. Let's keep moving. Sorry about the lift. It's out of service. Because it melted. Might as well, you know, give you the tour. To your left, you'll see some lights of some kind. Don't know what they do, but very scientific. And to your right, something huge, hurtling towards... Oh, God, run! That's not supposed to be there! Are you all right back there? Here, I'll turn the beam off. Wait! Oh, no, that's not helpful, that... I don't know why I thought that would help. After seeing what he's done to my facility, after we take over again... Is it all right if I kill him? Oh, jävlar. Hoppet i hopp, I guess. Ah, you're alive! Great! Yeah, just getting a test ready. For you, obviously. Who else would I be doing it for? No one. So, let's see here. Exit. There is no exit. Not a problem. I'll make an exit for your test. Oh, ho! Oh. Där borta är jag. There, bing, good. Det var en robot där. I'll be honest, after you told me to turn that beam off, I thought I had lost you. We're poking around for other test subjects. No luck there. Everyone's still dead. Oh, I did find something, though. Reminds me. I've got a big surprise for you two. Seriously, look forward to it. Och den här, vad gör den då? Massor gjorde den. Och den här då? Oh. Nej men vad fan? Okej. Okay. Då kommer en ny låda. Och jag behöver den lådan. Ja. Okej, okay, nu gör vi så här. Så. Och så. Gissar jag. Hade kunnat flytta den lite. Nej, den kan inte ta lådan. Men den kan ta mig. Nej, vänta nu. Kan den ta lådan? Den borde ju kunna ta lådan. Jag måste bara sätta den lite längre ner.
Så ja. Och sen tar vi hit lådan. Så. Kamshi, kamshi. Voila! What a catch. Så, då är den igång. Då kan vi... Jaha. Behöver vi då? Vi ska flyga, gissar jag. But where? Vi behöver... Finns det någonting här bakom? Nej, ingenting där. Vi ska flyga dit. Yes. Där är den, ja. Så det där ser ju bra ut. Men jag behöver den där... Oh, okej. Okay. Det var inte svårare än så. Förmodligen. Ish. Det var ju... Ja, det var kanske inte riktigt... Vänta lite! Wait a second. Kan jag färda? Kan jag skicka iväg skum med denna? Vore ju bra. Om det funkar, det är en annan femma. Men jag behöver, ja, då behöver jag gå dit in. Då behöver jag lägga den här där inne. Den andra kan jag aktivera själv. Så stanna här nu. Bra. Då ska vi se. Kanske. Kanske lite till? Bara lite. Och så lite på den här sidan också. Så. Och då behöver jag ju bara skjuta ut den blåa. Så att jag kommer typ sådär. Fuck. Fel. Nej! Nu måste jag hämta den där igen, ja. Wow, just det. Det blev... Det där behöver jag inte längre, utan nu behöver jag den. Och då orange. Let's try this. You two are gonna love this big surprise. In fact, you might say you're going to love it to death. You're gonna love it until it kills you, until you're dead. All right, I don't know whether you're picking up on what I'm saying there, but... Yes, thanks. We get it. Vad gör den här då? Okej, den vänder båt. Men där kan jag inte... Jag kan göra så, men jag kan inte komma över. Kan jag komma över? Ja. Kanske. Putta de här, tänkte jag. På något sätt. Kanske typ... Eller hade jag behövt kunna flyga där med. Men vänta, där är någonting, ja. Ja, den där kommer jag inte in igen. Då får jag flyga åt andra håll. Fan! Wow! Oh! Där är... Den knappen är till den där, ja.
Och den knappen är till den där plattformen som jag inte vet vad den gör. Ja, men då skiter vi i den där då. Vi gör så. Såklart. Ibland så ja, du vet. Oh, det var en timer på den. Det var ju tråkigt. Tog vi om det där då? Jag vet inte riktigt var den ska någonstans. Du! Jag vet. Kanske att den där gör att de här studsar iväg, de där satanarna där borta. Oj, jag kanske ska göra sådär också. Va? Gick den inte dit? Ja, just. Vad dum jag är. Jag trodde att jag kunde skicka dit den här slimet. Dit bort. Men det kan jag inte göra sådär bara. Om jag inte skickar... Hur fan kommer jag själv över tillbaka då? Jag hoppar upp. Ja, och så färdas jag med slimet. Kan jag göra någonting med det här borta? Flytta det. Förstår vad jag menar? Gör så här. Och nu är det den blå jag ska flytta i så fall. Kan jag hoppa ner och vända på det här? Det kan jag ju. Och vända det. Så att det åker... Vänta. Nej, jag kan inte ta bort den orangea. För då slutas det färdas. Eller hur? Och nu har jag slimet här. Jag har slimet. Vad gör jag med slimet? Jo, för vänta. Om jag vänder på den, då hamnar ju den här i mitten. Och så kan jag skjuta ut det där sen. Eller hur? Om jag skjuter ut det precis så. Och så vänder vi på det. Och sen. Goodbye! I love it when a plan comes together. Okej, okej, okay, och jag ska... Jaha, där borta är... Och nu har den studs... Okej, okay, den har studs gel på sig. Så nu behöver jag momentum. Fan, så får jag det ifrån då? Typ det klassiska sättet att få momentum på. Jag vet inte om det duger det här. Vi hoppas. Oh! You solved it? Good. Good one. Good for you. So, he's inexplicably happy all of a sudden, even though he should be going out of his mind with test withdrawal. And he's got a surprise for us. What did he find back there? Jag har inget minne av det här nu. Det är tur att det är typ 100 år sedan jag spelade det här sist, för nu får vi uppleva det här tillsammans. I'll bet you're both... dying to know what your big surprise is. Well, only two more chambers. Två till. We're running out of time. I think I can break us out of here in the next chamber. Just play along. Okay. Nu är det time över här. Surprise! Oh, we're doing it now. Hello,
was, smashing some steel plates together, and I thought to myself, yeah, it's deadly, but what's missing? What's missing? And I thought, lots of sharp bits welded onto the... No, don't do that, stand right here, stand... Where'd you go? Come back! Oh. No, seriously, do come back, please, come back, please. Okay, look, I've decided I'm not gonna kill you, okay, if you come back. Oh, just thinking back to the old times, the old days when we were friends, good old friends, not enemies. And I would say something like, come back, and you'd be like, yeah, no problem, and you'd come back. What happened to those days? Oh. What the hell? Okej. Okay. Nej men vänta, det här blir rakt in i en väg. Den måste det vara. Can't help but notice that you're not coming back, which is disappointing. Oh, I've got an idea. Yes, in your face, I got one. Fine, let the games begin. Det måste vara så där, eller hur? Ah! Nej! Hur fan ska jag komma över? Det måste ju vara där uppe. Alltså så. Men hur fan så... finns det någonting här borta kanske? Nej men titta här. Det är alla som vi som vi hackade i det tidigare. Hade vi inte gjort det hade det nog blivit. That would explain the extremely quiet killing that I'm hearing. If you're dying but not dead, stomp once. Was that your bullet riddled body flying out of the room? It went, oh, those were the crap turrets, weren't they? Yeah. Well, no matter, because I'm still holding all the cards. And guess what? They're all full houses. Never actually played cards, meaning to learn. Anyway, new turrets, not defective. Ace of Fours, the best hand. Unbeatable, I would imagine. Aye. Bye, friend. Fan, är den där... Var är han någonstans? Är den här? Jäkken, är den närmare? Där. Så. Okej, det där hjälpte inte. Vart är vi på väg? Ska vi dit? Dit? Vi kommer inte därifrån, eller hur? Nej, det ser ut som att vi ska dit. Frågan är bara hur? Inte så här i alla fall. Det är ett som är säkert. Nej, men nej. Är du där igenom? Nej. Är du här igenom? Jag har inget ögonmått, märker jag. Där. Oh, I see. Clever. Very clever. And foolish. Spinny Blade Wall. Machiavellian. No. Well, good. Finally, a nemesis worthy of my fast. Är det här en grafisk glitch? Jag vet inte om det syns på dig, men... Eller om det ska vara... Det är väldigt märkligt. Det känns som en jättekonstig grafisk glitch. Holmes versus Moriarty. Aristotle versus Mashy Spike Plates.
Ah, nej, jag skulle ha gjort någonting, eller hur? Holmes versus Moriarty. Aristotle versus Mashy Spikeplate. Jag vet inte vilken det är. Still, please. All right, stop moving. Hur gör jag? Oj, oj, oj. Where'd you go? Where'd you go? Come back, come back! Oh, no. Did something break back there? Oh, oh, did it kill you? That would be amazing if it killed you. Hello? Oh, oh. Yes, all right, no, just had a brainwave. I'll be back. If you're still alive, I'm gonna be back. Don't die until I get back. Någonting att skjuta på här, ja. Men det där hjälper inte mig. Eller kanske den där. Där är en knapp också. Fast om jag är där nere. Okej, okay, så då behöver jag bara komma. Nej, men titta. Nej, det var kanske inte dit jag skulle. Wow! Jo, det var det! Och de ser... Ah, titta! Åh, lite för... Där, ja. Kanske. Åh, lite längre ner, kanske. Så, ja. Åh, studs. Frågan, är det dit jag ska? Jag ska flyga på den där bara. Det var ju dumt. I så fall. Tror att vi är sjukt nära slutet nu. Jag vet bara... Att det är väldigt nära min roll i Lego-filmen. Eller att det finns en replik väldigt nära. Där har vi den och där har vi... Oh! Ingen aning om varför. Jaha, jo, titta. Okej, den gör... Jag trodde att den skulle göra... Jaha! Förmodligen så, ja. Och ut här kanske? Waiting. Och så skickar vi ut och så spränger vi den där. Alltså det är så sjukt påhittigt med de olika... Med de olika sätten att använda den här. Bara, ja men vi gör en så här ett rör med små sprängmaniker. Kan vi göra någonting här? Nej, och den gick helt sönder. Ja, men då är det inte mer än... Så. Och även om de där aldrig dyker upp igen så bara, de fyllde en pusselfunktion där och då. Där har jag. Ja, Portal 2. Jojna. Nähä, jag vill upp dit. Åh nej! Åh då. Okej, så. Meningslös maskin.
I'll be honest, the death traps have been a bit of a failure so far for both of us. I think you'll agree. And you are getting very close to my lair. Lair. Weird that first one today, right? Sounds a bit, ridiculous, really. But I can assure you, it is one. It is a proper lair. Deadly lair. And I just wanted to give you the chance to kill yourself now, before you get to the lair. You can just jump into that masher, just there. Less a death trap, more a death option for you. Sounds crazy, but hear me out. Once you get to my lair, death will not be optional, alright? It will be mandatory. No tricks, no surprises, just you dying. Okay, I'll take that as a no then. Ooh! Wow! Väldigt bra fråga. Kommer vi dit upp då? Där var någon spränggrejer. Är det där någon avsats? Vänta. Kan jag fortfarande använda orange? Inte riktigt med på vad jag ska... Jo, kanske! Men då skulle jag nog faktiskt behöva lite sådär, ja. Så, och... Så, kanske. I don't know! Nästan! Oj då! Gör det bättre. Där. Väl. Kan jag titta rakt in i lampan om någon konstigt, för att kameran sitter precis va? Precis under lampan. Nu du. De där explosiva sakerna kanske kommer till användning i slutet nu förresten. So anyway, that's the itinerary. Also, I took the liberty of watching the tapes of you killing her, and I'm not going to make the same mistakes. Four-part plan is this. One, no portal services. Two, start the neurotoxin immediately. Three, bomb-proof shields for me, leading directly onto number four, boom, throwing it. You know what? This plan is so good, I'm going to give you a sporting chance and turn off the neurotoxin. I'm joking, of course. Good luck. Neurotoxin level at capacity in 5 minutes. Aj. Kan jag inte fånga dem där? Where are you going? Don't run! Aj, jag dog.
you know what? This plan is so good, I'm gonna give you a spoiler chance and turn off the neurotoxin. I'm joking. Of course, goodbye. Så gömmer man mig bakom det här, såklart. That's sounded real. No, that was actually an impression of you. Because you just fell into my trap. I wanted you to just dead. I wanted you to trick. Vad ska jag göra nu då? Hur fan ska jag komma dit upp då? Go to space! Här! Space, space! Jag tror att det där är Nolan North. Vad gör jag då? Nej! Var ska jag någonstans? Jag vet inte vad jag ska göra! Jo, det vet jag visst det. Nej. Jag tror att det ska fästa den där uppe. Vad fan gör man där? Eller jag kanske bara ska hoppa upp, ja! Själv! Så! Ora, jag skulle ha ställt den här borta så jag kunde skjuta under. Såklart. Så ja. Och vad är nästa kvar då? Så kommer jag dit då? Det finns ett sätt att komma dit. Nej, vänta. Det där är Nolan North, 100%. 100% Nolan North. Vad är det där? Där. Ja, det var blott där. Ah! Happy explosion day. Warning. Core corruption at 75%. Reactor explosion timer destroyed. Reactor explosion uncertainty emergency preemption protocol initiated. This facility will self-destruct in 2 minutes. Enough! I told you not to put these cores on, but you don't listen, do you? Quiet. Bakom. Ja, då måste jag typ ta... All I wanted to do was make everything better for me. All you had to do was to solve a couple... Ah! Vad är den då? Oj, jävlar! Därifrån? Hur fan ska jag komma åt den då? Ja, oh ja, ja. Before this, someone had to remain in the car at all times, driving in circles until passengers returned from their errands.
Diamonds are made when coal is put under intense pressure. Diamonds put under intense pressure. So. Gold pellets, commonly used in their packing material. Whales are twice as intelligent and three times as smart. Warning. Core corruption at 100%. Manual core replacement required. Oh, I see. Substitute core, are you ready to start? Corrupted core, are you ready to start? What do you think? Interpreting vague answer as yes. No. Pick up on my sarcasm. Stalemate detected. Fire detected in the stalemate resolution annex. Extinguishing. That just cleans right off, does it? Well, that would have been good to know a little earlier. Stalemate resolution associate. Please press the stalemate resolution button. Go press the button. Go press it. Do not press that button. We're so close. Don't press the button. No! Do not do it. I forbid you to press it. Press it. Press the button. Don't press that button. Don't press it. Come back. Press the button. No. Fuck, come in. Don't press that button. Oh, där. Do not do it. No. We grabbed the stalemate button. What? Are you still alive? You are joking. You have got to be kidding me. Well, I'm still in control, and I have no idea how to fix this place. Oh, you had to play bloody cat and mouse, didn't you? What people? Jag sköt en portal på månen. Har du spelat någon roll vilken jag... Space! Let go! We're in space! Space! Let go! Let go! I'm still connected! I can pull myself in! I can still fix this! I already fixed it. And you are not coming back. Oh no! Change your plans! Hold on to me! Tighter! Lunacy. Som achievement. Oh, thank God, you're all right. You know, being Carolyn taught me a valuable lesson. I thought you were my greatest enemy, when all along you were my best friend. The surge of emotion that shot through me when I saved your life taught me an even more valuable lesson, where Carolyn lives in my brain. Carolyn, delete it. Goodbye, Carolyn. You know, deleting Carolyn just now taught me a valuable lesson. The best solution to a problem is usually the easiest one. And I'll be honest, killing you is hard. You know what my days used to be like? I just tested. Nobody murdered me, or put me in a potato, or fed me to birds. I had a pretty good life. And then you showed up. You dangerous, mute, lunatic. So you know what? You win. Just go. It's been fun. Don't come back. Du såg co-op-robotarna. Linn och jag har ju faktiskt spelat. Jag tror vi har spelat på kanalen lite grann. Kan komma att bli mer om det är någon som vill se det. Så det stora i bakgrunden.
Det är någon låda som hoppar där bakom. Borta till höger. Så uppåt dit då blir det. Here we are again, it's always such a pleasure. Remember when you tried to kill me twice? Oh, how we laughed and laughed, except I wasn't laughing. Under the circumstances, I've been shockingly nice. You want your freedom? Not quite as heavy. Now little Carolyn is in you too. One day they woke me up so I could live forever. It's such a shame the same will never happen to you. You got your short sighted life. That's what I'm counting on. I'll let you get. Did you think I meant you? That would be funny if it weren't so sad. Well, you have been replaced. I don't need anyone now. When I delete you, maybe I'll stop feeling so bad. Go make some new disaster. That's what I'm counting on. You're someone else. Photo credit of Earth. Nej, NASA. Just det. So much space. Need to see it all. I wish I could take it all back. I honestly do. I honestly do wish I could take it all back. And not just because I'm stranded in space. I'm in space. I know you are, mate. Yeah, we're both in space. Space! Anyway, you know, if I was ever to see her again, do you know what I'd say? I'm in space. I'd say, I'm sorry. Sincerely. I am sorry I was bossy and monstrous. And I am genuinely sorry. I'm in space. The end. Och där hade du det. Portal 2. Vilken resa. Barnen har somnat så. Det finns många avsnitt i den här serien. Och det kan faktiskt vara så att den kommer att ta lite paus ett tag nu. Det finns ju många avsnitt i den här serien. Det finns många avsnitt i Barnen har TV:n så. Och det finns Hedlund spelar också. Men ja, fokus kommer ligga på lite annat nu. Bara för att 2021 behöver lite vitamininjektioner. Och det ger mig också tid att skapa någonting stort när den här serien är på väg tillbaka. Tack så mycket för att du var med på den här resan. För att jag får slösa med din tid. Det är en ära på riktigt. Och är det så att du prenumererar och hjälper mig att slåss mot algoritmen och hjälper mig på så sätt att nå ut till fler människor. Tack så mycket för det. Och speciellt tack till dig som är medlem på kanalen. Det betyder mer än du tror.
Jag hoppas jag får slösa med din tid en annan gång i ett annat avsnitt. Vi ses framöver. Var rädd om dig. Hej.